Hallå och välkommen till ett video. I den här videon kommer vi köra donera 50 bits per kill, men vi kommer köra en liten twist på det, så vi kommer bara donera 50 bits till de streamersarna som är på Dreamhack. Vi får se om det är en eller flera streamers vi kommer donera till, det beror på hur många kills de får. Liksom, får de jättelite kills kan vi köra fler streamers, ni fattar. Men jag har hittat någon person här som är på Dreamhack. Ni kommer höra massa folk i bakgrunden, men det får ni leva med. Ifall ni tyckte att det här var en dålig videoidé så kommer jag kunna göra en del 2. Eller inte del 2 av Dreamhack, men en till del av 250 bits per kill. Fast en vanlig där man inte har massa folk i bakgrunden. Så det är bara att kommentera. Fast vi gillar ni videon men ni vill ändå ha en ny video eller en till video, så är det bara att kommentera det också. Så jag tycker vi kör igång. Nästa game du startar på får du 50 bits per kill. Boom. Vi får se om vi hör det som de säger. Per kill. Är det YouTube nu? Jag såg på YouTube när du gjorde det på, vad var det? 50 tror jag. Okej. Okay. Han vet vad vi gör alltså. Nästa game du startar får du 50 bits per kill. Okej, vänta, jag flyttar min cam lite snabbt. Det verkar som att han vill hoppa salt, okej? Så vi ser hur det går. Eller han har markat salt i alla fall. Okej, han hoppar inte. Ja. Okej, nej, eller va? Okej, jag fattar inte. Han drar någonstans i alla fall. Vi går, vi går! Jag kommer att intervjua dig sen. Okej. Ja. Jag ska få intervjua allt, hör ni? Det kan, alltså, det är väldigt brusigt för det är så många i bakgrunden på Dreamhack, men jag hoppas ni kan leva med det helt enkelt. Han har fått en tactical, en drum gun och en den här nya SMG:n. Eller den är inte så ny längre, men ja, SMG:n i alla fall. Ska jag inte dricka minisarna? Ja nu, jag tänkte väl. Dricka minis. Vi hör hallå i bakgrunden alltså. Herregud. Hallå alltså. Det är minen. Han droppar drumgunnen alltså. Okej, kan han få en kill här? Ja, han fick en kill, okej. 50 bits där, let's go. Alltså, skulle jag sitta och spela på Dreamhack? Jag skulle inte höra om någon kom alls. Okej, där kom någon. Han verkar inte fatta. Eller höra. Aj, 7 HP. Kan han, aj, jag klarar inte det. Okej, hörni, vi donerar 50 bits sen. Och så går vi till nästa streamer. Ska vi GG? Oj, GG. Han kör lite customs just nu, men jag tänker vi kan ändå köra så att för varje kille han får nästa game på det här custom gamet eller vad han kör. Så, fan, 50 bits. Men nu är det så här, vi donerar 50 bits, skriver nästa game får du 50 bits per kill. Ja, ah, okej. Okay. Nästa game får du 500 bits, 50 nästa bits per kill. Nästa game får du 50 bits. What the fuck alltså? Ja, 500 bits. Alltså, nej, 50. Tack så jävla mycket för dina 25 bits där i alla fall. Ty. Okej, man. Jag har tagit 2 snart. Miso bara, hej YouTube. Woho, Marcus. De vet alltså. Jo, men här finns ju boll. Hej YouTube. Det här är Twitch, inte YouTube. Han fattar inte, lol, okej. Du får köra vanligt game eller custom. Nej, jag vet.
Har ni hört den här låten? Vad hoppar vi? Jag vet inte. GG. Jag vet inte vad vi sa för någonting. Är det också här i Taikomit då? 100 bits per kill istället. Jag vet inte vad vi sa. Jag vet inte vad vi sa. 25, du får 100 bits istället. Åh, Leo, tack så mycket. Tack, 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 tack. Hej, jag är vi tre, amen. Vi kommer gå ut vid tre ungefär. Hör se de här. Du vet, du kommer han och gapa där, du vet vilka. Hon är Rebecka här också, eller? När ska hon streama då? Hej YouTube. Det är någon som har spelat in en YouTube-video på min stream. Hur slår du? Ja, det är fruktansvärt varmt här inne. Alltså. Ja, får en kill. Let's go. Där har vi en kill, där har vi en kill. Fan vad den ska gå precis över det hela tiden också. Ja, det är varmt alltså. Fan, det kommer... Ja, jag kör löka redan. Det kommer att bli gott detta alltså. Fy satan. Det är lugnt. Då skiter jag färdigt lite. Jo, du får komma och säga hej Vicky, det måste vi göra. Sorry om jag är lite off, men du vet, det är mycket här. Det ser ut som Vibbe börjar få en liten gubbmage. Du, kolla här. Det ser ut som Vibbe börjar få en liten gubbmage. Den här lilla magen ska bort, min vän. Där, vi vinner den mannen. Det är mycket DreamHack-snack alltså. Det går det bra? Ja, för mig. Ja, för dig. Nej, jo. Nere. Ja, så han. Ja, jag vet. Mm. Okej, en kill fick han. Oh, ja, det är synd alltså. Okej, jag kunde bara säga att det är 100. Så det är 100 bits. Boom. Så där har han fått sina 100 bits. Alltså, ingen får ju så här mycket bits. Okej, vi kan hoppa över till nästa streamer och kolla. Sure, gullig. Just ifall ni undrar varför jag låter så konstigt, jag är förkyld, det är därför. Det är en sak jag vill säga, jag har en giveaway just nu på min Instagram på 1000 V-bucks, en liten så här mini giveaway på början av sommarlovet. Jag kommer ha med giveaways där också, så in och checka min Instagram. Det var mest det, och sen vill jag säga att jag lägger ut nya videos varje dag klockan 10.00 på morgonen, okej? Så missa inte det. Det kan vara någon dag jag inte lägger upp, men det är om jag är jättesjuk eller att jag inte är hemma. Men då kommer jag uppdatera på Instagram att jag inte kommer lägga upp en video, så att det är bara att checka där. Okej, den verkar hoppa salt det här. Han går brickhouset. Man hör nu inte alls så mycket, men det är, som jag har sagt, det är DreamHack. Alla skriker i bakgrunden. Det går inte att göra något åt det, sorry. Vi hör gamla hallå igen alltså. Och där är någon. Kom igen, du har det här. Du har det här, jag tror på dig. Hon är vid en till chans. Han får en till chans. Och sen markar salt men han hoppar någon annanstans. Okej, okay, ja. Vilken hall sitter du i? Jag sitter i C. I fan vad nice, jag med. Nice. Kom inte C10. Jag med. Nu kommer Kasper då. Jag somnar här, han tar ju inga kills alltså. Vart är folket då? Det är sjukt kvar. Där har någon. Aha, jag ser dig. Kom hit då. Jag kommer legit somna här alltså. Synd för många nu.
Nu är det någon som går ut mot han. Bakom trädet kanske. Nej, bakom stenen. Nej, jag kan inte just nu. Alltså, det är 26 kvar. Han har inte hittat någon än. Nej, ska jag bara. Han hittar någon. Den där timingen. Okej. Okay. Dör han, nu blir jag lite ledsen alltså. Kolla på honom. Nej. Hagel. Jag skitar, hejdå alltså, jag orkar inte. Jag har spelat in den här videon 2 timmar nu. Hejdå.